Jag har fått indikationer på att det är nästan 300 personer som sitter här och lyssnar nu. Och det är helt fantastiskt. För er som, bara så att ni vet att ni har kommit till rätt ställe, så är det här alltså ett seminarium som ska handla om hur man skapar och bygger otråkiga digitala upplevelser. Alltså engagerade, roliga digitala upplevelser som i mångt och mycket kan vara bättre än fysiska möten, och det ska vi prata om. Med mig här, ingen mindre än min stora förebild, vän, branschkollega med mera, Beata Wickbom, som ju är expert på de här frågorna. Hon är ju Sveriges bästa moderator, officiellt har vunnit det priset, men jobbar ju också med helhetsbiten, vilket är, skulle jag säga, nästan ännu viktigare när man jobbar med digitala event, att man som moderator faktiskt förstår hur viktig roll man har och också håller sin kund i handen när det gäller att forma helheten. Och det ska vi prata om också. Men innan vi sätter igång med det nitty-gritty och djupdyker i både praktiskt och stort, så ska jag passa på att berätta var vi sitter någonstans. Det är ingen slump att vi sitter där vi sitter. Vi sitter på GoTo10, som är Internetstiftelsens vad heter det? Coworking space heter det. Här får man jättegärna bli medlem och sitta och jobba på dagarna, dricka kaffe och jobba på sin laptop. Man får jättegärna komma hit också om man är medlem och ordna events. Just nu då digitala events. Men annars, innan och efter pandemin, så finns det också ett space här där man kan ha en mindre publik som lyssnar. Internetstiftelsen ska också passa på att säga har ju en stor konferens, internetdagarna, och de släppte precis biljetterna och programmet till den till årets konferens, som ju då blir digital. Så jag kan varmt rekommendera er att googla upp internetdagarna och kolla in programmet. Två talare som är värda att nämna är Steve Wozniak, The Woz, som är medgrundare till Apple, entreprenör och så vidare, investerare. Och också en av mina stora favoriter, robotforskaren Dr. Kate. Nu glömde jag efternamnet på henne. Darling heter hon ju. Självklart namn. Och hon är helt fantastisk, så missa inte det. Så kolla in programmet online och köp biljett helt enkelt. 23-24 november är det dags. Så är det med det. Nu har vi gått igenom allt det praktiska, skulle jag säga. Välkommen Beata. Tack. Tack alla ni som har kommit till mötet. Ja, jättemånga. Och vi vill ju leva som vi lär, och det innebär att ni är en del av den här upplevelsen. Jag har chatten igång här på min dator, också Q&A-en. Ni får använda vilken funktion ni vill, så säger jag till att tillsammans med Beata hålla koll på frågor som dyker upp. Och vi kommer inte vänta till slutet av eventet med att plocka upp frågor, utan vi försöker väva in det som en naturlig del i allting. Så jag försöker hålla koll där. Och jag tänkte, Paulina, att en del av de idéerna och inspelen som vi kanske får tillsammans, för du ger mig massa idéer också, och kanske några av de frågor som ni ställer, skulle jag kunna samla på min LinkedIn. Jag gjorde ett inlägg på i måndags om digitala möten, och jag kan fortsätta den tråden, så att ni får gärna gå in och där titta efteråt. Den tråden är ju väldigt lång redan med folk som har jättebra frågor, så vi kan plocka lite frågor därifrån också. Det var flera som jag fastnade för, så konkreta tips om vad man ska göra och inte göra helt enkelt. Jag glömde ju säga vem jag är. Jag heter Paulina Modrippa, och jag är ju precis som Beata moderator och komponerar ihop konferensprogram, och har också jobbat med Internetstiftelsen, bland annat i att ta fram och hjälpa till med GoTo10 som koncept och så vidare. Så lite ditten och datten, så att det blir lite av ett samtal här också. Jag anar att du kommer ställa lite frågor till mig också, för du gillar dialog. Men nu sätter vi igång. Jag gillar ju att börja med det personliga, liksom de här sportfrågorna. Hur känns det? Och jag tänker att det är lite där vi ska börja, för du är också ganska öppen med hur det känns. Så jag tänker liksom, utifrån mitt perspektiv också, i mars, helt plötsligt när pandemin slog till. Massor med fysiska events inbokade hela våren, som helt plötsligt bara från en dag till en annan inte blir av och ställs in. Vad hände med dig i allt detta, och liksom, hur fann du dig så småningom i det? Det blev väldigt tomt. Du nämnde att jag vann årets moderatorpris 4 februari. Det var ju typ det roligaste som hade hänt, för jag satt ju bara som en ordermottagare
och kanske några av er bokade upp mig på sina internkonferenser eller seminarier. Och jag såg fram emot det, jag började planera och sen blev det ju, som för många av oss, väldigt tyst och väldigt tomt och väldigt mycket en väntan. Men jag tror att jag har en superkraft som är nyfikenhet. Så jag tänkte ganska snabbt att jag kan ändå göra någonting, och det är att utforska det digitala rummet. Då har jag ändå turen av att ha jobbat mycket med livesändningar innan. Jag har jobbat mycket med digitala plattformar. Jag har ju jobbat med internet sedan 95. Ja. Så jag är ju intresserad hela tiden av vad kan digitalisering erbjuda för möjligheter, och också vad kan digitalisering och digitala lösningar erbjuda för mervärden? Vad kan bli bättre? Inte bara, åh vad tråkigt, nu måste jag hitta ett sätt att liksom översätta mötet in i någonting digitalt. Så jag började forska. Jag började samla en grupp, för man måste ju ha någon att öva med där på andra sidan skärmen. Det är superspännande. Vad var det för människor du samlade ihop då? Liksom? Andra nyfikna. Vi var 12 stycken. Vi sågs varje tisdag eftermiddag under hela våren. Varje gång så fick någon ta med sig en utmaning. Det kunde vara, hur sänker vi tempot? Det blir väldigt lätt att vi bara pratar och pratar. Hur kan vi få reflektion? Hur kan vi liksom samla oss och känna att vi ser varandra? Hur kan vi få in en sån sak som visualisering, som kan vara lätt när man jobbar i ett fysiskt rum, att någon har ritat, någon som är bra på att rita, till och med en sån här som är mötesritare kan man ha med. Hur skulle det kunna funka? Och så prototypade vi. Så sa vi ofta så här, halva mötet så får vi undersöka och halva så gör vi. Vi provade också hur det var att till exempel jobba med bilder, att jag hade med mig inspirationskort och göra snabba inspirationsövningar och associationsövningar. Mm. För jag är ju väl inne på det här att sluta prata så mycket och hålla föredrag och mer sätta igång. Jag menar, du skulle ju kunna säga till mig nu så här, ska vi prova en annan setup? Och så gör vi det direkt. Det är inte så att vi ska vänta till nästa gång. Nej. För då har vi någonting att utvärdera på. Så summa summarum blev, det blev lite tomt. Jag gjorde det till en lärresa. Jag såg till att vara med andra. Och jag såg till att få chansen att pröva skarpt. Så jag liksom såg till att skaffa mig uppdrag så att jag fick praktisera vad jag hade lärt mig. Så det var på det viset, för att innan så regnade in uppdrag helt enkelt också. Det gjorde ju redan innan du vann priset. Men behövde du alltså nästan lite hålla kunden i handen eller liksom uppmuntra dina kunder till att, men vi testar det här. Ni kan göra, hålla den här konferensen. Ni behöver inte ställa in den, utan vi kan göra det digitalt istället och vi gör det så här. Och då kommer du in på att jag tycker att arbetssättet för digitala möten, konferenser, dialoger har ändrats. Förr kanske det var så här att jag fick ett uppdrag, eller du som ska ordna ett möte har en idé om att du och dina kollegor ska träffas. Eller ni bara har ett måndagsmöte. Folk dräller in i någon form av rum och så börjar man. Och då är det ändå lättare. Du ser alla. Där har du kanske en skärm. Du har en whiteboard. Du kan kolla att, ja, men nu pratar den, så då är jag tyst. Men, och så vet du ungefär hur en timme eller två timmar brukar bli. Mm. Men här upplever jag att det som är det svåra nu är, hur designar vi det här mötet för närvaro och känsla av att, och att det ska bli kul, att det ska bli variation, att jag ska få känna mig trygg. Hur sänker vi tröskeln för att göra rätt? Det var ju liksom väldigt många som aldrig hade loggat in på ett videomöte. Där känner jag att lärkurvan har gått ganska snabbt. Folk är väldigt hyggliga med att pröva, men då behövde vi göra det också så att vi kanske har en teknikgenomgång. Att vi designar mötet för att alla ska förstå vad som gäller, kunna bidra och sen också ha interaktivitet. Och då kanske jag idag lägger, om jag har en uppdragsgivare eller jag gör någonting själv, halva tiden på att fundera. Okej, utifrån vårt syfte här, vad det är vi ska uppnå. Hur ska vi göra mötet? Och så är själva mötet är nästan genomgånget, genomtänkt så mycket att det är bara
då ska det bara serveras. Men det är arbetet innan som blir viktigt. Och så är inte många vana att jobba. Nej. Men jag känner igen det här så himla väl. Precis i början när allting hände. Det tar ju ett tag när man lär känna alla plattformar också. Skulle jag sända live, en intervju live på Facebook och insåg att man kan inte dela skärmen. Man kan inte dela sina slides när livesändningen väl är igång. Man kan inte göra det efteråt. Man måste göra det redan innan livesändningen har gått igång. Och stå där utan slides. Och det slutar med att jag faktiskt står och håller en annan laptop framför kameran för att folk ska se slidesen. Och det kändes ju som en katastrof och ett misslyckande först. Men när jag insåg att så här, det gjorde att folk, det öppnade upp för en annan dialog. Folk sänkte garden och det blev liksom bättre dialog med de som tittade någonsin och blev jättebra ändå. Och det är väl ett tips till er att går det att de gånger ni är med kollegor eller samarbetspartner som ni är trygga med att pröva någon faktiskt teknisk funktionalitet. Mm. Okej, nu kan vi prova att jobba med post-its digitalt fast vi sitter på olika ställen. Men gör det, för att det är ju också görandet som du upptäcker hur mycket tid tar det. Vad behöver man för instruktioner? Vad händer med materialet som vi skapar? Hur håller vi tempo? Hur ser jag instruktionen? Till exempel i Zoom har jag en praktisk tips att när vi skickar ut, eller i Teams skickar ut i grupprum, som jag tycker är en av de fiffigaste funktionerna. Alla hamnar direkt rätt. Och alla kommer tillbaka till stora rummet utan att försvinna. Så måste man i chatten lägga instruktionen till vad de ska prata om. Men det är bara när du har gjort som du upptäcker att nej men, nu försvann de ut liksom i intet här. Antingen då säger jag fota av skärmen med om jag har lagt upp instruktionerna på en slide innan. Mm. Men det här är ju liksom, man det här kan vi i det fysiska. Det. Mm. Nu måste vi testa. Exakt. Mm. Man får lära sig den hårda vägen helt enkelt. Mm. Jag såg förresten att en av våra tittare, Mikael Siljan, han har lagt upp länken till ditt inlägg på LinkedIn. Tack Mikael. Så ni som följer sändningen kan kolla i chatten så har ni länken där. Det är som sagt väldigt många bra tips. Och en av frågorna, nu avbröt jag det men du ska få prata sen såklart. En av frågorna som kom där var så bra tycker jag. Därför att det var så här, hur säkerställer jag kvaliteten när jag inte är den som bestämmer över flödet och vad som faktiskt händer där? Man kan känna sig lite maktlös ibland därför att om det är någon kollega som föreläser så tar den personen för sig och så blir det en regelrätt lång föreläsning som är alldeles för lång och så vidare. Så att hur politiken i detta också och ja, hur löser man det? Tar tekniken till hjälp. Ja. Ni kan ju alltid trycka på inspelning på rekord i de digitala plattformarna. Mm. Och det skulle jag göra varenda gång och lägga tid efteråt på att titta på hur blev det här och kanske också intervjua då deltagarna efteråt. Då får man ganska snabbt ett kvitto på hur engagerande var det här. Hur mycket blev du sedd? Hur mycket kände du att du bidrog? Och den som kör sin monolog får väl kanske ganska snabbt att veta att det här är inte ett optimalt sätt. Om det inte är så, och det här måste vi också, alltså jag är inte emot presentationer. Man kan ju säga att det här samtalet är lite envägs för att ni inte är rakt framför oss. Vi bestämmer när vi ska titta ner i chatten. Men man kan ju se det här som det vi kallar i skolan för att vi flippar klassrummet. Ni kanske gör så här att ni tittar på det här. Ni kanske tittar igen eftersom Internetstiftelsen sparar det här. Ja, vi har fått en fråga. Det är så, man kan kolla på det här i efterhand också, ni som undrar. Och då kan man ju titta på dubbelhastighet om det är någonting man bara vill repetera. Och sen kan man ju till exempel återträffas tillsammans med kollegorna eller på olika sätt träffa oss igen. Jag ska ju jobba med spårägarna på internetdagarna och faktiskt jobba med er och gå in i ett övningstillfälle med det här som grund. Så det är inte så att vi säger aldrig ska vi i lugn och ro få presentera någonting, utan det är väl just det här att göra det utan att veta hur det landar och att vår uppmärksamhet, tycker jag i alla fall, framför lilla skärmen är lite kortare än om du sitter i ett stort rum. Jag skulle säga efter en kvart orkar du inte. Då måste du bryta med någonting. Mm. Eller kanske 12 minuter.
om vi kommer in på det då. Du ska jobba med spårägarna på internetdagarna. Hur många är det? Det är typ 16 stycken. Och då kommer en viktig del i ditt coachande av dem att vara just hur du interagerar med alla som sitter och tittar. Och det kommer vara så mycket viktigare i och med att allting sker digitalt. Mm. Du har redan nämnt några saker och vi tillämpar ju det nu. Att vi har Q&A och vi har en chatt och så vidare. Och försöker skapa kontakt och titta på er. Men vad har du mer för rekommendationer kring hur man faktiskt får till interaktivitet? Det kan ju också vara fysiska moment och skapa hybridevent, tänker jag. Jag tycker att det allra viktigaste är, det är ju att de, så många som möjligt ska ha kamera på. Därför att även om det är många, jag har ju sett bilder från event där talare står i en 360-lösning med 13 000 ansikten runt sig. Mm. Och det är klart att då kanske du bara plockar upp någon ibland och har interaktivitet med. Men det finns, det är nog jätteviktigt att vara där från början några minuter innan och välkomna. Mm. Så som man hade gjort om man hade stått på Waterfront eller någon annan konferenslokal. Mm. Det handlar om att du ser att att det händer någonting, att liksom när du pratar så får du, det ger dig energi. Och sen handlar det ju om hela tiden också, vad är ditt syfte? Och vi måste ju designa mötet utifrån syftet. Är det att visa ett exempel? Ja, men då kanske vi visar exemplet, låter sen deltagarna vara med på en dialog på vad finns det mer man kan göra, att det är deltagarna som är medskapare av mer kunskap, eller så är det syftet att faktiskt driva en fråga, ja men då kanske det handlar om hur vi jobbar med det tillsammans i små grupper, och att ha respekt för att tankar tar tid och samarbete tar tid. Att designa för 5 minuter grupparbete, 5 minuter återsamling, det är för kort om tid. Att vara med en, det räcker med 2 frågor tycker jag som man kan gå ut i grupparbete med. Då får man dem. De ska vara enkla att starta med. Kanske 4 max i gruppen tycker jag. Och sen när man återsamlas och man har då en rad grupper. Då tar det en kvart. Och så ska du som moderator också då faktiskt tycker jag med direkt tilltal. Det är mitt tips. Säga Karim, vad säger du? Ni var i grupp 4. Vad har ni pratat om? Och sen ta några grupper. Och då blir det ju också ett sätt att faktiskt få hem de här sakerna som de har pratat om. Och jag tror att där kan vi också använda chatten. Om jag säger så här, lägg in era, om jag ber om en fråga där vi vill ha några inspel. Lägg in de inspelen i chatten. Så det är ju fantastiskt att sen kunna trycka på spara chatt på slutet. Just det, chatten går också att spara, inte bara inspelningen. Mm. Och jag tycker också att man kan ha individuell reflektion mera. Det ser jag väldigt sällan. Att om ni ordnar någonting så blir det ju bara hela tiden innehåll som kommer. Och mottagarna som nu, ni blir ju rätt så korvstoppade av Paulina och mig här. Om vi nu säger så här, vi gör det. Ta en minut och fundera på vad är det ni vill utforska mera? Vad är de här första 20 minuterna har väckt för tankar? Vad tar ni mer för sak som ni vill pröva i ert nästa möte? Och så pausar vi en minut och så kan ni skriva det i chatten. Då får ju ni lite chans att reflektera. Så får de, det var en uppmuntran. Får de göra det en minut? Ja, det får de absolut göra. Ja. Och vi har ju, står jag i den minuten nu ifall jag plockar upp? Ja, du måste vara tyst då. Jag måste vara tyst, det är min stora... Så var tyst nu. Så, nu har det gått en minut. Nu får du prata, Pau. Det kändes som 5 minuter för mig, som alltid babblar. Nu ska vi se här vad det skrivs för någonting. Det skrivs frenetiskt. Vad vill de pröva? Vad vill de pröva? Jag ska låta dem skriva lite till bara och så ska jag passa på att lyfta en fråga som jag såg. Dels så fick jag fråga om vad är spårägare för någonting? Det kan vi bara beta av. Det är alltså de som är ansvariga för breakout sessions, alltså spåren, fördjupningsspåren under internetdagarna. Mm. Som sätter programmet i mångt och mycket till de spåren. De som tidigare höll dem fysiskt
under när man fann det valbara programmet. Mm, exakt. Och sen fick jag också frågan, vad är skillnaden på Q&A och chatten? Och då är det helt enkelt ganska mycket en gränssnittsgrej. Att i chatten kan man ju skriva saker löpande. Det kan vara lite svårt för en moderator som är nu när det trillar in reflektioner att faktiskt se. Medan Q&A-gränssnittet är designat för att jag ska se tydligt vilka frågor som har ställts. Kan markera vilka som har besvarats eller vilka jag inte vill svara på och så vidare. Man kan också skriva ett svar. Och så att det är lite mer ett annat typ av gränssnitt som är bättre designat just för att hantera frågor och se vilka man har svarat och inte på. Och jag vill säga en grej till er. Jag har en checklista på rent tekniskt handhavande som jag har med mig. Och där står det, glöm inte att spara chatten innan du lägger på, innan Zoom-sessionen eller Teams-sessionen avslutas. Mm. För annars försvinner det ut i cloudet. Mm, exakt. Jag fick en bra kommentar som knyter an lite till det. Att faktiskt agera på saker direkt efter mötet och inte låta det bara ligga. Och det gäller ju även efter fysiska möten. Och så där. Men just dokumentationen i digitala möten kanske gör det lättare att faktiskt hålla koll på vad som har sagts, vad man borde agera på och så vidare. En annan reflektion har vi också varit inne på, låta moderatorn ta en större del i att forma hela upplevelsen. Så på vilket sätt skulle du säga att din roll och min roll som moderatorer för digitala event har förändrats? Jag skulle säga att jag har dubbelt så mycket att göra för att jag tar det där producentansvaret som också handlar om hur ska vi skapa innehåll och hur ska vi skapa upplevelse. Allt från om det här är syftet. Syftet är att skapa mer engagemang i vår medarbetargrupp. Och vi ska ha 100 pers. Då är ju frågan bakåt, vad finns det för personer internt som kan prata om det här? Och sen direkt tillbaka till, vad är behoven i organisationen? Där börjar man ju egentligen att förstå. Och så ser jag, det här är ju egentligen en jättestor fråga. Ja, men då delar vi upp den i flera. Och sen så, här behöver vi utforska. Det passar att göra i ett grupparbete. Mm. Hur gör vi det grupparbetet så det blir så tydligt som möjligt, så engagerande som möjligt och så att vi kan samla, så att frågeställningarna går att samla. Som du säger, dokumentationen kan ju då medarbetarna delvis hjälpa till med. Hur länge ska vi hålla på? Jag skulle säga att de här heldagarna är ju nere på max 3 timmar. Ja, det blir ju väldigt mycket mer utmanande om vi ska säga att kanske varje person som medverkar. I ett snitt om jag tittar på vad jag gör nu, de programmen, så medverkar de kanske i 7, 8, 9, 10 minuter. Moderatorn. För då behöver vi branta starter, bara gå rakt in i ämnet. Hjälp med att hålla tempo. Och då blir ju kan man ju tänka liksom morgonsoffan i tv eller i Skavlan. Alltså det här, hjälpa till med att göra det intressant blir ju moderatorns roll. Och jag skriver mer och mer manuset då. För det är ibland svårt att se vad som ska prioriteras om man har kortare tid. Jag kan säga, det där kan jag säga i början. Gå rakt på. Men många vill ju ha sina slides med. Och slides i form av bara liksom text som egentligen är talmanus blir ju ännu mer meningslöst. Speciellt om du trycker ut den bilden till exempel i Teams och personen blir liten. Jag vill ju alltid att ansiktena ska vara i bild så mycket som möjligt. Mm. Och sen så gör jag alltid numera genomgångar genrep. Och det gör vi ju inte på ett fysiskt möte alls lika ofta. Och det har ju att göra med att se, funkar det ens att prata om det här i 6 minuter? Du brukar ha 45 på det vanliga mötet. Så det är mer att testa innehållet än att den tekniska plattformen faktiskt funkar? Ja, det börjar jag bli helt bekväm med. Mm. Medans det som behöver göras är till exempel, jag jobbar med en konferens nästa vecka där 11 personer sitter på andra ställen. Och de sitter inte på sina ordinarie arbetsplatser utan jobbar hemifrån. Med lite svajig uppkoppling märkte vi, då måste vi alltså göra tekniskt genrep med alla för att se, syns du, hörs du? Som du kanske i mars tyckte så här, bara de kan få vara med på något sätt så är det okej. Men nu börjar jag tycka att en hygienfaktor är att synas och höras. Och då tycker jag fler kollegor behöver få hjälp med bättre uppkoppling, bättre LED-belysning, bättre kamera och bättre liksom träning i
hur du sitter och står för att synas. För det blir annars en, det här kan vi prata lite om, hybridmöten. Att jag upplever att när vissa, så om vi säger du och jag, vi får vara här i studion, ni ser ju, här finns det ordentligt med belysning, det finns en filmkamera, ett team, vi behöver inte oroa oss för det. Och så skulle vi haft med oss två medverkande som sitter hemma, en i sommarstugan och en kanske på kontor. En sitter med ryggen mot fönstret, så man, ansiktet är helt svart, man ser inte ens munnen. Den andra sitter med ett headset som slår på en knapp, varje gång den pratar så raspare och du vill bara att den ska sluta prata. Jag anser att alla ska samma, liksom, alla deltagare ska samma tillgänglighet till de medverkande. Och det är lite grann också en rättvisefråga. Varför ska vissa synas så bra? För det här blir ju liksom, var inte du som pratade om visuell härskarteknik? Att vi som syns bra, vi som har satt på oss läppstift och liksom är vana, vi verkar mer trovärdiga, ja. Och kommer igenom rutan. Det här är helt orättvist, för det handlar bara om att lösa det där med ljud och ljus, tycker jag. Och vems ansvar är det? Det har jag funderat väldigt mycket på. Man faktiskt jobbar för en arbetsgivare som inte är en själv, som du och jag. Är det arbetsgivarens ansvar att se till att bara skicka hem bra kameror och mikrofoner och så vidare, så att det blir en rättvis nivå på detta? Jag eller? Tycker det, därför att det här behövs ju sen, jag tror vi kommer ha hybridarbetssätt länge, så sen, det där tar väl du med dig, om du skulle vara inne på kontoret så måste man ju ha bra uppkoppling och bra belysning och kamera där med. Och att det är ju väl lika naturligt som att man har en mobil som funkar bra med bra uppkoppling, så måste man ha de här verktygen och veta hur de funkar. För att det tycker jag också, att det är lite orättvist att alla ska fixa allting själva. Det är inte helt lätt så här, ja men jag sitter på en brandvägg så jag kan inte vara med här hemifrån. Men det måste ju finnas någon lathund för hur det ska funka. Mm. Och det, jag tror inte heller att vi kan skapa engagemang i möten om vi inte ser varandra och hör varandra. När vi ändå har varit inne på det, ska vi inte bara riva av liksom hygienfaktorerna? Så här, de största misstagen folk gör just när det gäller ljus, belysning och kanske också lite tips på hur man lätt kan, till exempel, jag vet att du använder något så lätt enkelt som bokhögar. Böcker för att få upp laptopen i så att kameran är ögonhöjd, och det är ju jättestor skillnad. Ja. Nu har jag faktiskt skaffat mig en liten webbkamera. Det var ju slut i hela Sverige. Jag hade inte en sån jag hade den på ett annat ställe, så jag har inte haft någon som jag kan liksom ha i väskan. Och så har jag skaffat en enkel LED-belysning som står på bärbart stativ. Ja. Så nu är jag inte beroende av webbkameran är ju inte liksom optimal. Den är inte så stark och bra. Utan jag tror att vi kommer behöva hjälpa alla att få bättre kamera också. Om det ska vara så att vi fortsätter jobba så här. Och sen att ha ljus framifrån. Och nu använder många fönstret. Men i oktober-november vet jag inte hur det kommer bli. Och en vanlig lampa funkar ju inte. Mm. Utan det måste vara LED eller fotoljus. Och LED, för de som inte alls är bevandrade i detta. Liksom, vart går man och köper det? Är det jättekrångligt? Eller kan man bara gå till Claes Kjell & Company eller någon sån där. Men beställ nu, för de där lär ta slut. Ja. Och sen ljud, att mikrofonen i datorn är inte tillräckligt kraftfull. Skaffa ett headset, även om det gör också att, tycker jag, att man känner sig lite längre bort. Man verkligen ser att jag är inte nära dig, för jag sitter här med mitt gamers headset. Men när ljudet är bra är ju det att föredra, tycker jag. Och sen att inte till exempel, som igår var det någon jag intervjuade som hade en fluga i rummet. Alltså det låter ju löjligt, men när den där åker runt så till slut, nu viftar jag också, så blir ju det till slut ganska störande. Att er bild, er medverkan måste ha någon sorts professionalism. Det blir ju mer och mer viktigt. Och jag tycker att man kan ta tid och öva med varandra. Var sitter jag bäst om jag måste vara hemma? Mm. Hur får jag bra ljud? Och sådana saker som att liksom inte, om man har ett headset med sladd, att den inte ska slå. Det där finns hur många lathundar som helst på nätet. Och jag tänker det med bra ljud, det handlar inte bara om att man här och nu ska höra bra. Utan jag tänker just på hur trött vi också blir, alltså det som på engelska kallas för zoom fatigue, zoomtrötthet, för att det är så onaturligt sätt för våran hjärna att existera i så många timmar, och att ljudbilden också bidrar till det, tänker jag.
Ja. Att orka sitta och lyssna. Ja, jag ser ju fler och fler möten som designas med någon form av också fysisk aktivitet. Och jag... Du har väl själv gjort det också? Ja, men jag tycker... Yoga ute i naturen. Ja. Ja, du gjorde ju när ni bara la er på marken och var helt tysta en stund. Ja. Fast tillsammans med andra. Mm. Ja, exakt. Ja, i vår grupp där i våras så övade vi med meditation. Vi tog bara in ljudet från en meditationsapp i 5 minuter. Mm. Och den 5 minuterna kändes ju som en halvtimme. Och ganska fin sak att man sätter på då galleriläget där man ser alla. Så sitter alla tysta och blundar och man kisar och tittar upp. Och ser att vi är tillsammans fast i tystnad. Det är en ganska mäktig upplevelse. Mm. Men hygienfaktorerna är ju att vi genrepar. Därför att det är inte heller... Det är liksom, till slut så blir själva mötet kanske 20% av nedlagd tid. Mm. Men arbetet fram tills dess blir viktigare och viktigare. Och så borde det ju vara med alla möten, att du har tänkt igenom syftet, du har tänkt igenom deltagarnas behov, du har hjälpt de medverkande att bli så bra som möjligt. Mm. Och sen när vi genomför det så känner sig alla trygga med att bara vara i det och inte sitta och oroa sig för att det eventuellt ska bli tyst eller precis. Något. Vi har ju jättemånga frågor och vi ska som sagt leva som vi lär. Hjälp mig bara komma ihåg att vi just ska komma tillbaka till och prata om vad som blir bättre efter denna pandemi och allt som vi lär oss genom att sitta i digitala möten. Jag kommer ihåg att det var en kompis med som jobbar med tillgänglighet och UX och design för människor med olika funktionsnedsättningar. Hon har som princip att säga, utgår man från att designa för människor med funktionsnedsättningar så blir det bra design för alla. Mm. Och jag tänker att det är lite samma sak. Att om vi lär oss att göra riktigt bra digitala event så kommer vi också att lära oss så mycket som gör fysiska event mycket bättre från och med nu. Liksom. Mm. Så jag tänker vi sparar den tanken lite. Men nu känns det som att det är hög tid att bryta av lite med interaktion och frågor. Vi har nämligen fått väldigt många. En sån här reflektion som jag tyckte var väldigt viktig är så här, det här med interaktion. Det är ju inte alltid man känner sig bekväm med det eller vill det. Och den här personen sa att tycker det är viktigt med att man som arrangör faktiskt sätter förväntningar redan innan. Och kommunicerar tydligt vad det är för typ av event. Är det här ett event där du kan sitta i princip... Med kameran avstängd, naken, äter müsli medan du sitter och lyssnar och ingen bryr sig. För det kommer inte vara någon interaktion. Eller krävs det att du faktiskt kommer och deltar i breakout rooms och bolla idéer med andra och så vidare. Så att man som deltagare vet redan innan. Mm. Men är det bara en sändning utan interaktivitet, då kan man ju se det nästan som att titta på en film eller ett YouTube-klipp. Mm. Då har ju inte live, om det inte har ett nyhetsvärde, så är det ju inte ett live-event. Då är det inte ett möte. Då är det ju sändning av en tv-sändning. Ja, så ja. Det tycker jag går lite åt sidan då. För att jag är ju hård när det gäller interaktivitet. För jag har ju märkt att även de som inte tycker att de har någonting att säga. Har ju alltid någonting att säga. Och om du då med respekt som moderator bjuder in alla. Vi säger att vi gör vad vi kallar för en check-in när alla, om vi har ett mindre möte med sig 10-12 personer. Om jag har kurs med 10-12-15, då gör vi alltid det här först. Och jag säger så här, hur närvarande är ni på en skala 1-10? Då kräver jag att alla ska kunna säga en siffra, hur blyg du än är. Eller så får du skriva den i chatten. Men om vi har några som är med och några som tittar, det blir samma sak som om du har ett fysiskt möte. Några sitter i ringen och några sitter bakom och bara tittar. Jag tycker det är lika svårt. Så att jag behöver interaktiviteten också för att kolla. Jag kan ju säga så här ibland när jag har gallerivy. Hand upp om ni känner att det här är relevant. Ja, då får du ta bort morgonrocken och sätta på en tröja och rycka upp handen. Därför det blir nästan omöjligt att liksom skapa bra flöde om deltagarna ska sitta tysta och inte göra någonting. Det går inte att jobba då skulle jag säga. Men det verkar, för det är flera som skriver så här, men vill ha fler tips på hur man väcker engagemang och får fler deltagare att våga ha igång kameran. Det verkar som att det fortfarande ändå är en grej.
Ja, jag säger att man måste ha, på det här mötet har vi på kameran. Vad innebär det? Då sätter du inte igång förrän du ser att alla har igång kameran. Nej, just hur hård är du? Ja, just det. Uh-huh. Och jag vill också att alla på det som kallas för skärmnamn, om man till exempel har Zoom eller Teams. Så på Teams så kan du ibland få ett sånt där bara förkortningslogginnamn som du har fått av din arbetsgivare. Jag vill också att alla ska ha sitt riktiga namn så att jag kan på dem. Vi går igenom när man börjar. Till exempel på Zoom är det bara att hålla ner mellanslagstangenten medan man pratar, om man vill sätta på ljudet. Om man vill vara helt fri med händerna så trycker man liksom för gott på ha ljudet på. Men sådana saker, jag kan ju själv också om jag styr mötet sätta på ljudet. Men jag anser att för alla blir det här bättre. Det är min erfarenhet efter 25 år att interaktivitet gynnar alla. Sen kan du inte gå in och be om långa analyser direkt. Men till exempel frågan som jag brukar använda om man har haft grupparbete är ju när gruppen är tillbaka och säger liksom, Alice, ni var i 3 stycken i er grupp. Vad pratade ni om? Då menar inte jag att det, hon måste stå för det här. Utan då kan man lätt, då sänker man tröskeln för interaktion. Det är ju klassiskt moderatorskap att göra det lätt att svara. Så det inte blir, ja vi pratade om, vi hann inte dit säger de flesta. Utan vi började prata om det här och det här. Jaha, vad pratar ni om? Ja, då har den ändå fått känna att den lyckades. Att den gjorde, den bidrog. Och sen kanske jag känner att, vad pratade ni, vad tänker ni? Om det här och här då. Och så får jag ut något och så går jag vidare till nästa grupp. Men det finns inga personer nästan som absolut inte kan bidra. Det är min erfarenhet. Det handlar bara om vad du frågar om. Var sitter du kan de flesta svara på. Vad ser du framför dig? Har du något vackert i rummet? Det kan vara en sån här check-in-fråga. Bara för att alla ska också ha testat sin mic och man ser att det är levande folk bakom rutorna. Och det här med check-in kan ju också vara en sån grej som folk inte vet vad det är för någonting. Men vi har fått lite kommentarer om hur gör man folk som inte är bekväma med digitala möten mer bekväma. Och jag tänker att check-in kan verkligen vara ett sånt sätt. Ja. Så hur gör man med det? Vad innebär check-in det? Check-in är ju bara för, det är ju ett flygplansuttryck. Det är ju för att vi ska landa här och nu. Vi ska kolla vad vi ska ha med oss för bagage in i mötet. Och i början upplevde jag att i mars-april där, eller kanske april, att många var oroliga. Då löste många varsel. Vi visste inte heller riktigt vad vi hade för tidsperspektiv. Vi kanske hade en partner eller någon familjemedlem som var sjuk. Då handlar det väldigt mycket när jag frågar om det här, hur närvarande du är. Och så kanske någon säger, jag är bara en två av 10. Och så kanske jag vågar, om det är ett mindre möte, fråga varför. Ja, därför min sambo just åkte in på sjukhus. Och det blev ganska privata sådana här kommentarer. Men det var en check-in som handlade om att också förstå vad alla är. Men en check-in kan också vara bara för att få teknisk koll på att allt funkar. Just det här, har du något snyggt i rummet som du ser, berätta för oss. Ja, då kan man säga, min kaffekopp är snygg. Och så har du gjort ditt. Det är ändå en låg tröskel för att vara med på mötet. Och är gruppen mer trygg, ja då börjar du kanske med en check-in som handlar mer om vad bygger ditt engagemang idag? Och dela det med oss. Då kanske frågorna blir lite mer krävande. Och jag som moderator ser till att gå varvet runt. För det är en stor skillnad i digitala möten. Att jag släpper inte ordet. För släpper jag ordet fritt, då vet jag inte vad som händer. Utan jag blir, och det är det som är negativt. Jag blir spindeln i nätet. Att, vad säger du Paulina? Ja, Kalle, vad säger du? Amina, vad har er grupp pratat om? Och så tar jag hem så här. Jag kan inte störa tiden annars. Jag kan heller inte få tyst på någon som har pratat för mycket. Och jag kan inte se till att alla kommer till tal annars. Jag känner snarare att i de digitala möten som jag har lett och modererat så är problemet det motsatta. Att folk antar att här får inte ordet vara fritt. Man pratar inte och säger ingenting som panelist om man inte är tilltalad. Det kanske är för att de är så tränade i att köra digitala paneler numera. Så därför märker jag att det blir ett dåligt samtal om inte jag pinpointar vissa panelister och tilltalar dem. Så. Ja, men ingen vill ju avbryta. Då kan ju tips vara ett ord var eller
Vad associerar du till, vi säger att vi ska prata om engagemang. Vad betyder engagemang för dig? Vi går varvet runt och så berättar jag instruktionen lite mer tydligt än vanligt. Kommer gå varvet runt, jag pekar på er med namn när ni ska säga något. Och så bara fritt associera ett eller två, en eller två meningar. Börja med dig och så pekar jag. Anna, vad säger du? Mm. Och sen blir det ju förstås då att munnen går. Anna, du måste slå på mikrofonen. Ja, nummer två kommer ju garanterat göra det. Men ha tålamod med det. Yes. Ska vi gå igenom några frågor i Q&A-en tycker jag. Dels så har vi bara en kommentar. Väldigt intressant att använda grupprumsfunktionen. Den måste jag prova. Visst har det varit så att i Teams har inte den funktionen funnits på samma sätt som i Zoom? Nej, eller? Den har funnits men man har gjort ett... Den är lite svår att få till. Jag tycker att användargränssnittet i Zoom har varit så otroligt enkelt för mig som också är frilans. Jag tycker Teams passar bättre när man är del av en organisation och har alla sina kollegor där. Men det finns, det går att göra, absolut. Man måste bara förbereda det. Yes. Det är också en av mina favoritfunktioner, just för att också komma bort från den stora gruppen som ibland kan kännas läskig att prata i helt enkelt och reflektera i mindre grupper. Och vet du vad, jag tror också att en av de vanligaste kommentarerna jag hör är jag saknar småpratet vid kaffemaskinen. Mm. Jag vet inte riktigt när man säger det, det har du också hört. Eller hur? Ja, ganska mycket. Det är spontana. Liksom. Ja, och då har jag tänkt så här, vad är det du saknar? Är det att du får prata med nya? Mm. Är det att du inte måste prata om något givet, just spontant? Är det att det är någon sorts skönt att du vet att det tar aldrig mer än 5 minuter? Sen blir man inte fast med den här personen. Och då tänker jag att de här grupprummen kan vara det där spontana. Och att du börjar med... Berätta, dela vad ni ska göra den här veckan eller dela vad du gjorde i helgen. Det blir kaffemaskinen för mig också. Väldigt bra poäng. Anneli Weinehall ställer en väldigt intressant fråga. Har du något tips på om man som gäst i mötet börjar känna att det blir lite väl mycket monolog och föreläsning och att det kanske borde vara mer interaktion istället? Så som gäst, hur vågar man föreslå att nu kanske vi ska ta en sån där spontan kaffepaus i breakout rooms? Jag tycker att du alltid vill se agendan när du är inbjuden på sånt här möte eller tillfälle. Och då ska du ju kanske när du får agendan föreslå, jag tycker det skulle vara bra om det fanns minst en kvart av en timme till frågor, dialog. Så du har påverkat den. Och sen tycker jag att du kan räcka upp handen och säga har vi tid för en kort reflektion? Och då om du är van så kan ju du säga jag skulle vilja att alla bara reflekterar vad betyder det här hos oss? Eller jag föreslår att vi går ut i grupprum och reflekterar över det. Mm. Men också ger formatet för det om den som leder mötet är ovan. Jag har också upplevt, eftersom det är så nytt för alla, att många arrangörer också är mer ödmjuka för att anpassa formatet under eventets gång. Så att man ställer frågan, så här, hur mår ni? Är ni trötta? Vill ni ta en kaffepaus? Och så är man lite mer så här, agil med flödet helt enkelt. För att man inte riktigt vet hur zoomtrötta folk är. Och det är också ett tips att låta fler olika personer leda. Alltså under ett pass så kan ju... Först börjar du, sen är det jag, sen tar någon annan vid. För alla har sin stil. Mm. Det ger också variation och fler får träna sig på att vara mötesledare. Pernilla Näsfors. Hej Pernilla. Hej, Pernilla. Hon skriver, det verkar inte gå att spara chatten för oss deltagare nu. Är det för att ni använder webbinarie-mode? Jag tror att det är för att vi så att säga är hosten. Så att vi sparar och skickar ut i efterhand. Ja, jag har så också bara har jag host. Gjort. Så vi, Pernilla, vi skickar ut antar jag. Eller vi lägger upp någonstans. Det blir ju en kan ju sparas som en pdf. Det blir bara en lång textfil liksom. Mm. Yes. Och en till fråga just om det. Kan även deltagarna spara chatten? Jag vet faktiskt inte det. Jag killgissar nej, men... Det kan vi kolla upp sen, men vi sparar som sagt chatten sen och skickar ut.
Hur ska man som moderator tänka när man ska välja var man kör sitt webbinar? Det vill säga om det är lämpligt med Teams eller Zoom eller något annat. Du var ju inne och nosade. Där, om du får välja, så ta det där du är mest bekväm och ta det där deltagarna är mest bekväma. Och är det så att du ska ha ett möte, till vill säga ett kundmöte. Jag har utbildat ganska många nu rådgivare som jobbar med i rådgivningsmöten där de inte känner sin kund. Och då är mitt förslag att du ska boka in en kvarts teknikkoll dagen innan mötet. För att det inte ska uppstå liksom ett skav i tilliten på grund av att personen ska möta med inte känner att den har samma tillgång till samtalet. Men annars tar det du är mest bekväm med. Men utforska nytt. Jag tycker att nu ska vi ha Hopin som plattform på internetdagarna. Det är jättebra, för att den är jag inte 100% lika liksom flytande på. Så då måste jag lära mig den utan och innan. Hopin heter den. Hopin. Som, som även webbdagarna körde med. Om man får nämna konkurrenter här. Så det... Men, och varför gör du det? Tar du det steget förutom att du tycker om att testa nytt? Och nej, det är det som internetdagarna och internetstiftelsen har valt. Ja. Och då lär jag mig det. Och det är ju precis som käka på en ny restaurang. Ja, då får jag lära mig hur det funkar här. Det är jättebra. Ja. Vi ska ta några frågor till. Men jag tänker att vi också ska prata om nya plattformar. Bortom Hopin så finns det ju till exempel VR-lösningar, vissa som experimenterar med virtuella rum och så vidare. Så vi sparar den frågan också till som en trendspaning, framtidsspaning i slutet av samtalet. Jag hörde idag, det här är Therese Larander som skriver, jag hörde idag i ett annat sammanhang att det är det sista som händer i en upplevelse som sätter det största intrycket. Samtidigt är ju hjärnan som tröttast i slutet av ett event. Vad har ni för tips på avslutande moment som fungerar? För mig personligen som moderator så gör jag en övning alltid som jag själv tycker blir så stärkande, och det är att sluta med varvet runt, om vi då är kanske 10 till 12, 13. Vad tycker du har varit mest värdefullt idag? Då går vi varvet runt och jag pekar eller kallar in dem på mikrofon. Om det är många så ber jag dem skriva i chatten. Därför att om du går in i ett annat utvärderingsverktyg så får du inte den känslan. Och då, nu har jag bra självförtroende och tycker oftast att mina möten blir bra. Men om de inte blir bra så kan du ju också adressera det där. Och då ser alla, det var inspirerande att se exempel. Det var härligt att se mina kollegor. Det var roligt att få lära mig hur det här funkar. Det är så, det boostar engagemanget tycker jag, att sluta med den övningen. Annars så tycker jag att de flesta möten... är för lite repetition på. Alltså man bara kör igenom en massa nytt istället för att använda det tillfället vi har till att träna eller göra eller pröva en första gång. Alltså nu har vi pratat om det här. Nu gör vi det. Okej, så börjar vi bara. Jag tycker en övning på slutet i det är oftast väldigt värdefullt. Och då är det kanske så att ni måste skära innehållet så det blir två tillfällen istället för att trycka in allt en gång. För att också ge tid för reflektion däremellan. Ja, för att hinna lyssna och sen göra. Så blir det två gånger. Ibland kanske man säger så här, nu är det en halvtimme paus. Nu får ni gå och utforska det här. Och så ses vi igen. Och så fortsätter mötet, men man har jobbat individuellt medan pausen är från den digitala plattformen. Och med att göra plats för interaktion och så där. Jag vet ju att du är lite så här... frustrerad, får man använda det ordet, i att i början när du tillsammans med en kund designar ett event och för att du är inblandad också och gillar interaktion så görs det rum för det, men så mer och mer så prioriteras det interaktiva och det där mitt emellan bort till förmån för att nej, men den här personen måste hinna komma till tal, så den här personen vill absolut köra 30 minuter och inte 20. Eller det här argumentet, deltagarna gillar inte interaktion, de är inte bekväma med det, vi tror inte att de har någonting att säga, vilket jag ändå har hållit på med det här i 25 år, aldrig har träffat en deltagare som inte kan bidra på något sätt. Då har vi liksom inte anpassat innehållet för deltagarnas behov. Vi har inte det här för att vi själva ska sända ut, vi har det här
för att någonting ska gå in. Och då är det på deltagarnas villkor och inte på, ja, det där på ledningsgruppens eller talarnas eller gästtalarnas villkor. Mm. Och det får jag slåss för, men det där är så bra när man spelar in och ser liksom att ja, hur blev det här egentligen? Och du skickar ut en utvärdering och du frågar om deltagarna tyckte, så lär du dig ganska snabbt att det funkar inte med sändning. Om inte sändningen är jättekul. Jag menar, alla älskar vi att kolla på en bra film eller en bra serie. Men det är ju liksom dramaturgiskt Hollywood-producerat. Ja. Men då, jag lovade ju att vi skulle återkomma till att prata om vad som faktiskt kommer att bli bättre efter att vi får testa allting digitalt och köra digitalt. Och jag tänker just sådana saker, att inte ha en tv-sändning där man bara gör innehållet utifrån vad man själv vill sända ut, utan på deltagarnas villkor, är ju en sån sak som också gäller fysiska event. Och som vi verkligen måste lära oss. Ja. Och jag... Vad mer finns det som vi verkligen borde se till att skriva ner och ta med oss och se till att vi inte tappar när vi väl börjar träffas mer fysiskt? Jag tänker att när alla är på egen skärm, det vi kallar för liksom skärmförst upplevelse som det är nu, då blir det ganska lika för alla. De är nära till tangentbordet, de är lika nära till kameran. Men det farliga tycker jag blir när tre pers sitter i ett rum, det var vi inne på innan, och två pers eller 100 pers sitter hemma eller på en skärm. Jag tror att vi måste designa för, eller när vi kallar det för hybrid, för skärm först. För att då kan ju till exempel mobilen vara interaktivitetsskärmen där du kan agera. Men om du sitter i ett konferensrum med några och tittar på sändningen så att säga, på en större skärm, det är ju helt okej. Men du måste ändå ha din egen interaktivitetskanal. Det kan inte vara så att alla vi klumpar ihop vårt svar i chatten. För då blir det också så att man förleds att designa för det bara den fysiska gruppen, medan då blir de andra väldigt långt bort. Jag tror också att vi ska komma tillbaka till det här med att försöka gå varvet runt mera. Att vi helt enkelt också gör grupparbeten, eller som vi har blivit mer och mer vana vid. Att det kan ju vara bara att dra ihop stolarna och sitta två och två. Diskutera och redovisa via en chatt så att det går att spara det. Tycker jag är väldigt bra. Tycker det är väldigt bra med att vi kunde flippa klassrummet eller flippa mötet då. Vad man menar, alltså... Det här kommer till exempel då från man ger en mattelärare. Filmar hur man gör ett visst algebratal. Skickar till sina elever. De får titta 1, 2, 3, 4 gånger. Hur många gånger de vill tills de kan det. Kommer tillbaka till klassrummet och övar. Att vi kanske börjar jobba så att vi fångar digitalt vissa saker som vi vill berätta. Och så använder vi mötet till samtal. Och då kanske vi också tycker så här att när vi ses fysiskt, då måste det vara väldigt, väldigt engagerande. Jag hade ju ett möte som jag fick lov att göra fysiskt här i maj. Eller juni, när de här i Stockholm hade otroligt vackert väder i juni. Då gjorde vi utomhus. Det var 16 personer. Då fick de ligga på marken på filtar och titta upp i himlen. Och så gick den som spelar saxofon mellan dem så här på en paus. Alltså det var så snyggt och det var så fantastiskt. För när vi väl ses fysiskt, då kanske vi måste engagera fler sinnen. Det är kanske inte så att ett vanligt konferensrum räcker. Vi kanske börjar gå upp på taket eller gå ut i parken. Eller vi kanske måste maxa det. Men det känns upplevelsen. Så, alltså när vi väl kommer få göra det, så känns det som att vi kommer gå bananas och vilja ha liksom alla sinnen på en gång och göra allt på en gång och nästan gå upp i brygga för allting vi vill. Vi har gått miste om under ett år eller ett och ett halvt år. Så här. Vad mer vill vi ta med oss? Du pratade om VR. Mm. Jag hade ju förmånen att 2006 leva i ett år i en VR-miljö som hette Second Life. Jag ville kolla hur det var att ha relationer, ha ett jobb, röra mig i den där världen. Och när folk säger så här, jag längtar efter att ses, då tänker jag på den upplevelsen. För jag har varit på bröllop, jag har varit på kalas, jag har suttit runt en lägereld, jag har suttit i klassrum. VR är väldigt, väldigt nära upplevelse. Och du kan förflytta dig hur du vill till olika miljöer. Och jag vet, Bankgirot hade sin sommarfest i VR. Mm. Och jag tycker att sådana
försök är väldigt bra, därför att då ser vi också vad är det som det kroppsliga kan användas till och rörelse kan användas till. För vi sitter ju så stilla. Det var så jag upptäckte just där med, det kände av zoomfatigen och vad den gör med oss. För att någonting som är liksom mitt emellan Zoom och VR, som ju ändå kräver att man har headsets och sådär, det är ju att man ändå på något vis navigerar i en virtuell värld med något slags rum, och det kan ju vara väldigt enkelt. Många av de här tjänsterna är ju lite som så här internet 99, det är enkla länkar man klickar in sig i rum, men bara det att man ser ett faktiskt rum som man navigerar i och får lite mer överblick. Min upplevelse var, jag kände liksom hur hjärnan bara andades ut och tyckte att det här är ju mycket mer naturligt för hur jag är van att se världen. Mm. Så att bara som börja testa det om ni liksom får en chans. Har du några konkreta tjänster som du spanar på just när det gäller virtuella miljöer och VR? Nej, jag vet ju att både Facebook och andra tjänster tror jag kommer att skapa mer rumslighet. Mm. Facebook har ju hållit på länge med liksom hur vi ska gå från det platta till det tredimensionella. Hur vi ska kunna också, det här är en grej, hur ska vi bara kunna vara i ett rum utan att någon pratar hela tiden? För sitter du så här i ett mötesrum, då kan det ju vara så att det är tyst en stund innan det börjar, eller du sitter i en kontorsmiljö, inte håller du på hela tiden med interaktion. Och det blir samma med VR, då ser du vad alla håller på med, man kanske vandrar runt lite, så att det blir inte dialog i fokus, för det tror jag blir väldigt skönt när inte vi pratar så mycket. Nu har vi fyra ish minuter kvar och har så många bra frågor här. Katarina Strömberg, hey, som är en branschkollega till oss som jobbar med webbdagarna. Hon ställer en väldigt relevant fråga ur talarperspektivet. Om man som talare är van att vara mer av den där estradören som har en storyline, en dramaturgi. Hur uppmuntrar man en sån talare att faktiskt också implementera frågor och interagera istället för att bara showa? Jag tänker att den kanske kan klippa ner sin story till ett kortare pass och sen ta hjälp av en moderator att driva dialogen. Mm. För att det är min erfarenhet, de här riktigt, riktigt härliga som du blir medsvept i deras berättelse eller deras framtidsspaning. De är inte alltid lika bekväma på dialog, så para ihop dem. Och där kan ju också vara så här att, ja, men vill du se det långa avsnittet så finns den på YouTube som du kan titta på. Men just i vårt möte tänker vi inte sitta och bara titta på film tillsammans. Utan hjälp till, gör interaktivitet till den personen med hjälp av någon annan då. Yes. En till fråga. Hur gör man en del personer faktiskt sitter i samma fysiska rum medan andra deltar digitalt och även moderatorn digitalt? Det här är jätteintressant. Jag har varit med och modererat sådana event där det är liksom verkligen alla möjliga konstellationer av fysiskt och digitalt. Hur gör man det till en jämlik upplevelse? Jag skulle säga att alla behöver ha skärm idag, alla deltagare. Mm. Och om vi då säger att du och jag är här och så skulle vi ha en tredje talare med som skulle vara på länk, då finns det ju ett sätt att man bara att vår bild då skulle den kunna ha en egen Zoom-identitet. Så du och jag är en Zoom-kamera, det är ju väldigt enkelt. Och så får den personen också vara, och så ser ni, så pinnar vi dem två, och så har vi två bilder. En där är Paulina och jag och en talare. Alternativet skulle ju vara att vi hade en skärm här i rummet med den personen på, så att vi när vi sitter, du och jag, också vet att den personen är här. Och sen filmar vi av det. Här behöver vi experimentera så att den som är på skärm och är ensam inte blir utanför. Det är tillgänglighet till samtalet igen som måste utforskas. Och detsamma gäller ju publiken. Jag vet att du väldigt gärna hade velat se allas ansikten här. Nu är det webbinar så det går inte. Men du känner att det blir lite av en halv upplevelse när du inte ser publiken. Ja, när du läser upp namnen, Lilla Näsfors och så här, då vet jag vilka vissa av er är. Micke Siljon, då ser jag er. Och det, då ser jag er framför er att ni sitter där och jag vet vilka ni är och så. Så det ger mig också en känsla av att det betyder någonting att vi försöker ge någonting till er och ni tar emot. Mm.
Men du, jag tittar på klockan. Ja. Yes. En hygienfaktor är att sluta i tid eftersom många ska ha in i nästa Zoom-möte klockan 12. Jag tänkte, enligt min dator är ändå en minut för och den tänkte jag använda just för att du ska få säga fem. Om du sammanfattar nu då, liksom fem dos för att verkligen få till en engagerande digital upplevelse. Ta reda på vad deltagarnas behov är. Fundera på hur agendan kan göras luftigare med interaktivitet och pauser. Fundera på hur deltagarna kan få göra någonting, inte bara lyssna. Och det sista är se till att se deltagarna på något sätt. Om det är att du kallar på dem med namn eller om vi sätter på kameran och går igenom och bara oj vad härligt att se er alla. Och sluta med waiting room. Var där själv och vänta på dina deltagare och se dem plinga till en och säga hej, hej, hej. Yes. Det var sex tips. Ja, perfekt. Och så finns det ännu fler på LinkedIn helt enkelt. De samlar vi ihop när vi ser. Stäng nu inte av Paulina utan spara chatten. Spara chatten. Vi skickar ut den. Och tack så jättemycket till alla er som har lyssnat. Det var superroligt. Och tack Beata för att du kom. Ni får gärna skriva i chatten vad ni tyckte var mest värdefullt om vi skulle ses igen och göra om det här. Hej då! Hej då!